Tjena, tjena YouTube. Välkommen tillbaka. Då har vi finast execution med oss nu också. Så nu är vi tre. Tre manna laget här alltså. Och Delta dansar i vanlig ordning. Jajamän. Kör. Ja, nej. Lista go. Bara. Ja, jag överkollar attachment. Du är nära nästa radiotorn som orsakar signalstörningen nu. Jag tror det ligger gömt ganska långt in i skogen nära Grantorp. Vi måste utgå från att vi har en väldigt kort tid på oss att skapa kontakt. Långt in i skogen. Bägge två vände rakt in i skogen. Japp. Collectible picked out. What? Han går inte till höger flank då. Ja, jag går för mitten. Kastar granat. Jävlar, mitt i prick. Jag har ingen skott i den här. Jag får hoppa. Stort kille först här. Ja, kommer. Han är där. Han är död. Spindlar bakom dig, Domi. Spindlar. Tre stycken. Spindlar då. Nice, bra jobbat. Så jag bara, kom ihåg att loota de här också, Excursion. De är fett med ammo och annat skit oftast. Så lootar jag allt, bokstavligen. Ja, men alltså, det är personal loot, så det spelar ingen roll. Ja. Vilket är jävligt skönt. Jag öppnar bara och så trycker jag på R. Japp, yep, same. Jaha, okej. Upp med allt på en gång. Nej. Okay. Först plockar man upp, sen tittar man. Lite. Ja. Jag tittar samtidigt. Ja, jag är nere vid safe house i alla fall. Ja. Ska vi se, eller... Okej. Jag tror de pratar ryska igen. Du... Kontroll, Pontus Kovac. Vi är några få överlevande som befinner oss i skärgården. Kom. Uppfattat. Lyssna noga. Er situation är mer kritisk än vad ni förstår. Vi har anledning att tro att machinärerna har tagit över själva Österstorn. Jag upprepar. Jag hittade en red dot sagt. Uppfattat. Nice. Vad vet ni om fienden? Här, by the way. Trin silencer. Ball. Aj. Där. Och så till ditt rifle. Har du där? Nice. Jag har massa silencer. Vi förlorar signalen igen. Ja. Men då är de överallt i hela Östertörn redan. Herregud. Så oavsett vart vi försöker ta oss kommer vi inte vara säkra än här. All right. Läget är alltså... Hey, jag hittade ett extra red dot sight till någon som vill ha det. Förmodligen ingen militär heller. Nästan all radiokommunikation är utslagen. Och folk blev antingen kidnappade eller dödade. Vad gör vi nu? Jag är inte så säker på att vi kan lita på vad de säger. Mina föräldrar kanske har haft rätt om sovjeterna hela tiden. Vi måste få bort alla signalstörare och sen får vi se. Jag vet inte. Vi måste undersöka de andra delarna av Östertörn. Varje område har en ledningsbunker, så vi borde kunna hitta nya spår att följa upp utifrån operationskartorna där. Vi har rifle scopes, handgun suppressors, PP-gun. Vi är inte ensamma. Det kan vi inte vara. Det gäller bara att hitta dem. Vi borde försöka kontakta de där sovjeterna igen. Men jag förstår inte hur... Jag måste få reda på vilka fienden är och var de befinner sig. Finns det någon storage vi kan dumpa saker i? Mm. Ja. Yeah. Inte just här dock, men... Var det någon som ville ha red dot sightet, eller? Jag tar gärna till. Ett till? Ja, har du två? Ja, nej, men, jag behöver till. Du behöver till? Okej. Okay, ja. Handgun compensator. Där. Där. Ja, fast inte alla grejer som går att equipa på allt. Så du... Ja, det är mörkt. Automatgevär times 2. Vad har jag i handen just nu? Jag har ett... Okej...
Remove. Oh, coolt. Jag hittar thermal och night vision mods till min sniper. Hey, nice. Very nice. Ja, jag hittade en bättre... ett bättre automatgevär. Jaha, de har... ammo till sniper eller då? Nej, det är handgun. 762 mm full metal jacket ammo är till... Jaha, det är till... det är till... Nej, alltså... Ja, alltså vissa vapen... Alltså vissa ammo är till vissa vapen. Och det är lite... Det är lite halvkrångligt, kan jag känna. Jag har inte riktigt lärt mig ännu. Där... Det hade varit nice med en handguard eller någonting på dem. De är lite stabilare i recoilen. Mm. Okej. Okay. Men alltså... rifle silencer... bilbatteri är lika bra att ta med sig allt. Hur ser det ut på kartan nu då? Fan, vi ska se. Ja, fan, vi har en ganska bra bit att vandra. Om ni vill ta bossen som är Giant A 647, Dominator of Vesslan. Och sen göra side missions, strength in numbers. Så jag placerar waypoints. Remove waypoints. Ah, tack det. Okej, så tvåan blir först. Ja, Sing Sensen, den är ju helt åt helvete. Det är tionde eller lite, 15. Ja. Ja. Vi ser. Ja, precis. Så vi tar tvåan på vägen och så blir det ettan efter. Ja. Jajamän, ja, det är ju bara börja knata. En jävla bit att gå. Gäller. Stor. Nice, bra jobbat. Det var det du menar med stor. Jag kopplar inte det. Nej, det finns tydligen större än de här också. Yep. Jag vet inte, vi ska gå ner längst ner hela vägen och utforska här. När vi ändå är här. Mm. Ja. Det känns ju som en ganska bra idé. Hur ser man hur mycket storage man har kvar? Ja. Hur mycket vad? Storage man har kvar i bagen. Det ser du typ inte någonstans. Jo, 64. 43-64. Mm. Nej. Men vänta, locate the safe house location av Norra Saltholmen. Norra Saltholmen. Och det måste ju vara dit vi är på väg, right? Ja, där. Nej, det är åt andra hållet. Vi är på väg west. Ja, exakt. Jag menar... Fan, nu sitter jag fast här. Jag menade det, men det blev fel. My bad. Men då är det helt rätt. Ja, här är det militär... Ja, jag hittade en till field radio. Nice. Lockpickern. Vart? Ett kassaskåp. Vart då? Ja, ah, nej. Tack. Oh. Nej, men... Kassaskåp, ball. Yes. Vad är det? Radion kan vara bra. Ja, det var alltid den här byggnaden i alla fall. Det var inte jag den här gången. Nej,
Den här gången var det inte du. Jajamän, nu är det jag som är farsen. det där första kitet får man inte luta. Eller jag får inte luta det i alla fall. Du är din bergfull kanske? Nej, jag har ganska mycket carrying capacity. Jag uppgraderade en skillpoint då. Tidigare för att bära lite mer. Ja, precis. Du får skills och grejer. Så om du klickar på i så har du olika skills och träd och grejer. Så jag går tech. Ja. För att kunna öppna lockpicks och skit åt oss. Mer loot och lite sånt. Oh my god, man kan ju stå på den här lilla taken på marken och kunna ta av medkittet. Inga sådare. Just det, du kan inte simma by the way. Så... Ja. Hoppa inte ner då. Nej, jag trodde jag kunde hoppa över där, men det gick inte. Använder du shotgun mycket? Jag? Domi. Ja, men jag har inga ammo till den. Vadå? Jag hittade en shotgun choke. Nej, gör nice. Att det blir mer koncentrerat skott. Ja, gärna. Droppar den här. Jaha, du byter ammo genom att gå in på vapnet, välj ammo, och där byter du vilken... När du har vapnet framme så trycker du på N. Så byter han om du har olika ammo. Jaha. Ja, där hittar jag. Nice. Fan, vi kommer ju vara proffs på det här innan vi... Nu kör jag armor pen i min... Bara armor penetration, AP armor och, eller nu är det AP kulor, det börjar slås lite huvud på mig. Ja. AP kulor tills det kommer lite större, tyngre saker att slås mot. Ja, ska jag spara dem menar du? Mm. Ja, men då gör jag det. Kör du med full metal jacket? Ja, jag ser. Jag biter precis tillbaka. Hur långt ut leder den här? Ja, den leder ju hela vägen ut. Vi kan ju sticka ut hela vägen på Holmen och kolla, om ni vill. Mm. Exploring. Jajamän. Men fan, då YouTube. Vi ska sticka och explora lite och sådär, men jag tänker att nästa avsnitt så kommer vi ta det från när vi börjar närma oss bossen. Som är här och ja, här borta är ju uppdraget då. Så att, vi tar det då och fram tills dess så, ja, nej men ni får ha det så fantastiskt så ses vi i nästa avsnitt. Och gilla gärna, kommentera, skriv något fint om det är så att ni tyckte det var kul, vilket jag hoppas. Om inte annat så jättegärna prenumerera om ni känner er supergenerösa. Och vi ses i nästa avsnitt, bye bye!